Christian Bergström blir med vänstern. Oj, vilken räddning! Här är Isaksson i vägen två gånger. Överhuvudtaget skulle Isaksson göra en stor match mot AIK. Det är ju magnifika. Titta där till exempel. Det är kanske årets räddning i Allsvenskan. Det där är bra. Gustav Andersson går upp och nickar, men Andreas Isaksson gör ju en härlig räddning. Det är Samuelsson och där är det Isaksson. Alldeles fri med Isaksson, Moberg. Mycket fint inlägget då. Ja, då Hasseberg ner och det är räddning av Isaksson. Det är friläge och det är skott. Håller bollen skickligt och skjuter. Målvakten räddar. Och en otrolig räddning. Det är för Örebro och det är en strålande räddning där av Andreas Isaksson. Det kommer Lander igen, skjuter där. Vad är det? Vilken räddning! Oj, vilken räddning! Och sen så flyttade jag hem till Djurgården då, vilket också var väldigt bra för mig, för då fick jag börja spela och så. Det var just det att vi hade ett bra lag, jag kom hit. Vi hade bra flyt i föreningen. Vi gick riktigt bra helt enkelt. Både för mig och för laget som man är väldigt beroende av också. Som målet också, som är ute och spelar givetvis också. Men vi hade ett bra, vi vann mycket och vi lyckades även bli svenska mästare två år där, 2002-2003. En anledning till att han gjorde 133 Hollandskamp. Här kommer med möjligheten och det är Isaksson som får hänga ut. Ja, en härlig räddning av Isaksson. Inlägget är bra och det är räddning av Isaksson. Här kommer Paulinho, det är en jätteräddning. Den finns inte, den är omöjlig. Och då räddar Isaksson. Isaksson är ingen vanlig målvakt heller. Jag tycker att man ska komma ihåg det. Det krävs ett bra avslut för att göra mål på Andreas Isaksson. En overklig räddning! Det är bara Andreas Isaksson som kan rädda den bollen. Hur i hela världen kan han rädda den? Det måste vara årets räddning. Jag är otroligt stolt och glad för att få spela i Djurgården en gång till. Och få vinna en cup, det är inte helt fel. Det bästa beslutet i min karriär och få komma hem här och avsluta karriären här i Djurgården.